We've been fighting a long time, and we have all lost so very much, so many loved ones gone. But you're not alone. There are pockets of resistance all around the planet. We are at the brink. Above all, stay alive. You have no idea how important you are. If you're listening to this, you are the resistance. We gotta find this guy. One day till the stables, the sound of Tani's last name. Drakar, kapitel 3, stadierna av diaboliskt inflytande. Diaboliskt inflytande uppträder i 6 former med avseende på människor och i 1 med avseende på djur och andra materiella ting. De 6 formerna är frestelse, ansättande, förtryck, tvångssyndrom, besatthet och underkuvande. Former relaterade till djur och andra materiella ting kallas hemsökelse. Vanligt diaboliskt inflytande, frestelse. Den typiska, konstanta och återkommande formen av diaboliskt inflytande som varje människa alltid kommer att vara utsatt för involverar de olika former av frestelser genom vilka demoner försöker urholka vår tro, hopp och kärlek och stjäla oss från ett tillstånd av nåd. Dessa frestelser är vanligtvis subtila men är alltid listiga och samordnade med det ovan nämnda målet, uttryckligen i demonernas sinne. Denna subtilitet återspeglas i hur Fader Fotia beskriver frestelsen. Han säger: demoner frestar oss genom att ingjuta tankar i våra sinnen. Med andra ord, en demon introducerar i vårt förnuft, minne och fantasi intellektuella föremål som är lämpliga för vår förståelse och som inte kan särskiljas från våra egna tankar. En av nycklarna här är att frestelsen inte kan särskiljas från vad vi uppfattar som vårt eget tänkande om en idé. Om vi inte kan göra den skillnaden är det mycket mer sannolikt att vi följer frestelsen. Noggrann urskiljning av våra tankar kan ofta avslöja djävulens verk. Den första frestelsen med Eva är ett exempel på denna form av påverkan. När Eva lyssnade på ormen så lät hon honom interagera med hennes sinne och fantasi. De idéer han gav henne väckte hennes känslor och fylld med en bedräglig förvridning av de ord som Gud själv förmedlade henne framstod de för henne som något förtjusande och värdigt hennes samtycke. Det väckte också hennes självcentrering som är stolthet och roten till varje fall, inklusive Satans själv. Saint Francis av Sales berättar om ett våldsamt angrepp på den heliga Katarina av Siena på hennes fantasi.
som visar vad Gud tillåter och vad Satan är kapabel att göra. Han hävdar, den onda har fått tillstånd från Gud att angripa den fromma jungfrun med all sin styrka, så länge han inte lade någon hand på henne. Han fyllde hennes hjärta med orena förslag och omgav henne med alla tänkbara frestelser genom syn och ljud som trängde in i hennes heliga hjärta. Så fyllde det att, som hon själv har sagt, ingenting förblev ledigt och fritt utom hennes mest akuta och överlägsna vilja. Om denna list också tillämpades i attacken mot Eva, är det inte förvånande att hon föll. Extraordinärt diaboliskt inflytande. De följande fem exemplen kallas extraordinära diaboliska influenser. Dessa är sällsynta och utöver de normala frestelser som varje mänsklig person upplever dagligen. Dessa förekommer inte lika ofta som frestelser, men som exorcister ser blir de vanligare idag. Diaboliskt ansättande. Den moderna termen för att hänvisa till denna kategori av djävuls inflytande är ansättande. Det är när demoner får tillåtelse av Gud att fysiskt misshandla en person. Vanligtvis är de människor som tillåts attackeras på detta sätt helgonen, men inte uteslutande. Det kan ibland visa sig i fall av allvarlig hemsökelse av ett hem till exempel. Detta är mycket sällsynt och anledningen till att Gud tillåter att det inträffar är för att åstadkomma ytterligare helgelse av personen och förnedring av demonen. Även om det vanligtvis är en upplevelse som bara de heliga går igenom idag, med ökningen av grova synder, vidskepelse och människor som lever i tillstånd av synd, blir dessa upplevelser allt vanligare. Denna kategori inkluderar skador som orsakas av oförklarliga händelser såsom skrapsår eller skärsår på kroppen utan någon förklaring, samt att bli dragen i hår och att människor blir nedknuffade i trappor. I helgonens liv kan vi läsa om fysiska övergrepp som med knytnävar, Sankt Pio och Petrolcina, och möbler som helt plötsligt fattar eld, Sankt John Vianney. Sankt Teresa av Avila drabbades av liknande ansättande från demoner. Efter en sådan attack, efter att ha fördrivit dem med heligt vatten, gick några av hennes systrar in i hennes rum och kände en illaluktande lukt, som svavel. Som fader Jeffrey Grobb har noterat, att förtryck som är en attack mot sinnena också kan leda till en situation där allt en person luktar eller smakar är ruttet. Enligt fader Amorth, ansättande kan också ta formen av mardrömmar där personen drömmer om att agera på onda sätt. Denna form av ansättande liknar diaboliskt tvångssyndrom. Adam Blay listar demoniska mardrömmar under potentiella tecken sekundära på ett fall av hemsökelse av en ond ande. Som man säger är dessa inte alltid en indikator, eftersom mardrömmar är vanliga för människor och typiskt tecken på att bearbeta stress. Diaboliska mardrömmar är, som han kallar dem, ihållande, repetitiva och urkaraktär för personen. För att vara ett fall av hemsökelse skulle också mer dramatiska tecken finnas. Diaboliskt förtryck. Diaboliskt förtryck involverar de saker som påverkar en persons liv utifrån. Dessa kan omfatta alla aspekter av en persons liv.
Från sina erfarenheter har exorcister bevittnat dessa extraordinära manifestationer första hand. Fader Ripperger säger att diaboliskt förtryck kan framstå som oförklarliga ekonomiska svårigheter, som oförmågan att få en anställning trots att man är högkvalificerad och söker flera jobb, eller att man helt plötsligt får sparken. Förtryck kan manifesteras och få en persons ägodelar att kroniskt gå sönder trots rimliga ansträngningar för att hålla dem i god ordning. Fader Amorth påpekar att det också kan orsaka splittring inom äktenskap, slita isär vänskap och lämna personen isolerad. Detta är naturligtvis målet för djävulen, som Fader Grob nämner lever för att ingjuta rädsla och isolering i den mänskliga själen. Vardagen som på jobb kan också påverkas av förtryck. Fader Ripperger sa att han hjälpte en läkare för vilken många patienter vägrade att betala och helt enkelt inte dök upp för bokade tider. Han skrev en bön till honom som adresserade situationen och problemet löstes inom en vecka. Den här bokens författare, efter att ha studerat Fader Ripperger's läror och själv urskilt rimlig respons på liknande märkliga situationer, hade en vän i en liknande situation som den här läkaren. I åratal hade denna vän erfarenheten av att träffa klienter med de mest märkliga och atypiska komplicerade situationer. Andra proffs som de arbetade med var överens om att detta var konstigt och att ett svart moln verkade följa efter dem. Upplevelsen var densamma på flera kontor där de hade arbetat. Jag skrev en bön som tog upp det specifika problem som verkade ligga till grund för allt detta, med hjälp av den allmänna andliga krigsföringsvisdom som fader lär ut, och gav bönen till denna vän. Precis som fader beskriver fungerade bönen som om den blockerade något. De dagar då denna vän glömmer att be bönen är upplevelsen på kontoret lika bisarr som den brukade vara. Förtryck kan påverka relationer på flera sätt. En kvinna som Fader Ripperger hjälpte led under frimurarförbannelsen från vilken han hjälpte henne att komma loss. Innan det ögonblicket hade kvinnan varit främmande och frånstött från sina fem döttrar i många år, som hade lämnat henne utan någon god anledning. Inom en vecka efter att ha brutit frimurarförbannelsen ringde alla fem döttrar till henne och ville återknyta kontakten och återställa sin relation med henne. Förtryck kan framstå som en sjukdom utan någon naturlig förklaring. Dessa anses ofta vara diaboliska om de inte svarar ordentligt på behandlingar eller löses genom exorcisternas böner. I ett fall hjälpte Fader Ripperger en man med stadium 4 bukspottkörtelcancer. Efter att ha bett mindre exorcistböner över mannen och åkallat vår frus hjälp förklarade läkaren honom fri från cancern. Ett år senare inträffade dock en liknande serie händelser med en annan sjukdom. Fader Fortea håller med om att även om det är sällsynt att demoner kan orsaka sjukdomar. Han refererar till historien om den heliga Therese av Lisieux som skrev om en sjukdom som hon var säker på hade kommit från en demon. Sankt Lukas beskriver en sjukdomsande som orsakade en sjukdom hos en kvinna som trots den andens inblandning inte var besatt. Sjukdomen som tillfogats Job är ett annat exempel på denna förmåga hos demoner. I en något annorlunda manifestation kan en demon ibland till följd av en förbannelse orsaka en sjukdom hos en person och sedan gå vidare. Vid denna tidpunkt är den enda nödvändiga åtgärden medicinsk.
Erfarenheter i kategorin förtryck är vanligtvis ett positivt tecken. Det tyder på att Gud skyddar personen från andra former av demoniska attacker. Som ett resultat av det skyddet kommer demonerna eftersom de inte kan komma åt personen på det sätt de vill efter dem i dessa former. Det är intressant att notera här när vi diskuterar demonernas skadliga förmågor att våra skyddsänglar är både intresserade av och kapabla att erbjuda oss extraordinära hjälpmedel som är raka motsatsen till det som demonerna försöker göra. Våra skyddsänglar introducerar fromma tankar i våra sinnen och avvärjer de demoniska förslagen. De kan också avslöja vad som är den bästa vägen för oss att ta i en viss situation. Relevant för denna kategori av förtryck så kan våra skyddsänglar hjälpa till att hela oss och bota oss från sjukdom och till och med hjälpa oss att sova bättre. Det finns också tillfällen då de tillåts påverka och till och med röra kroppen på personer för deras bästa. All denna änglaaktivitet kan ses som en del av deras motåtgärder mot demonerna. För som Sankt Thomas säger, demonerna hålls borta av de goda änglarna så att de inte gör så ont som de skulle vilja. Diaboliskt tvångssyndrom. Till skillnad från diaboliskt ansättande och diaboliskt förtryck är diaboliskt tvångssyndrom ett internt djävulskt angrepp som involverar ett bombardemang av tankar in i personens sinne. Fader Ripperger beskriver diaboliskt tvångssyndrom som en situation där en demon krigar mot personens fantasi och känslor i den utsträckning att personen i vissa fall tappar kontrollen över det. Han tillägger att personen är fri men belastas av tvångstankar som är rationellt absurda men personen förblir oförmögen att tänka på ett annat sätt. Father Grobe tillägger att detta kan leda personen till en oförmåga att be eller att fokusera till följd av de röster som detta ger. Upplevelsen kan också driva en till att överväga självmord. Father Amorth beskriver diaboliskt tvångssyndrom som en upplevelse där personen utsätts för en kraftfull kraft som skapar mental aktivitet i honom som är repetitiv, tvångsmässig och oemotståndlig. Det kan inkludera syner, röster, hallucinationer och störande bilder. Även om det inte helt tar över sinnet så formar det honom i hans förhållande till världen. Eftersom dessa tvångsstörningar är mycket lika mentala patologier är det nödvändigt att söka medicinsk hjälp för att säkerställa att sjukdomen inte är bara helt naturlig. Fader Ripperger uppskattar baserat på sin erfarenhet att cirka 25% av människorna i USA är under diaboliskt tvångssyndrom. Den utbredda användningen av pornografi har stor inverkan på detta. Diaboliskt tvångssyndrom blir också mer vanligt nu för tiden på grund av den allt mer syndiga egenskap som kännetecknar människors liv. Enligt Fader Ripperger, diaboliskt tvångssyndrom kan komma och gå och inte vara ihållande. Det börjar snabbt och kan sluta snabbt, vilket ger starka känslor som inte är baserade i verkligheten. Personen kan bli extraordinärt arg utan anledning eller deprimerad i hög grad. Och då kan det lyfta plötsligt och stanna. Han säger att vår Herre inte tillåter ett konstant diaboliskt tvångssyndrom utan en som kommer och går med toppar och dalar. Om situationen inte åtgärdas på rätt sätt kan tvångssyndromet bli mer intensivt.
Det finns en verklig psykologisk sjukdom, bipolär, som liknar diaboliskt tvångssyndrom. Och det är viktigt att skilja denna från diaboliskt tvångssyndrom. Ofta som Father Ripperger säger, bipolär slutar med att vara diaboliskt tvångssyndrom. Eller åtminstone att ha en diabolisk komponent. Fader säger att han haft en fantastisk framgång med att be den gamla riten exorcism över människor med bipolär sjukdom. Ibland efter upprepade bönesessioner försvann symptomen gradvis under en längre tid och gjorde det möjligt för människor att sluta med sina mediciner. Tillgång till bikt ger liknande resultat för de som lider av diaboliskt inflytande. Efter att ha erkänt kommer frestelsen att avta men senare dyka upp igen. När problemet endast är psykologiskt har bikten inte samma inverkan. Det bästa sättet att bekämpa diaboliskt tvångssyndrom är ödmjukhet och mental bön. Ödmjukhet är det mest kraftfulla för att skydda sig själv. Sankt Louis de Montfort säger att Marias ödmjuka tjänare i förening med henne kommer att krossa Satans huvud med sin ödmjukhet. Sankt Louis de Montfort har ett kraftfullt uttalande om ödmjukhet värt att citera i sin helhet i detta sammanhang. De onda andarna, de listiga tjuvarna som de är, kan överraska oss och beröva oss allt vi äger. De vakar dag och natt efter det rätta ögonblicket. De strövar oavbrutet och försöker sluka oss och rycka ifrån oss på en kort stund i syndens ögonblick all den nåd och förtjänst vi har tagit år på oss att förvärva. Deras ondska och deras erfarenhet, deras list och deras antal borde göra oss ständigt rädda för att en sådan olycka ska hända oss. Människor rikare på nåd och dygd, mer erfarna och avancerade i helighet än vad vi är, har blivit tagna på sin vakt och blivit bestulna och fråntagna allt. Hur många sedrar på Libanon, hur många stjärnor på himlavalvet har vi sorgset sett falla och på kort tid förlora sin höghet och sin glans. Vad har åstadkommit denna oväntade baksida? Inte bristen på nåd, för detta förnekas ingen. Det var en brist på ödmjukhet. De ansåg sig vara starkare och mer självförsörjande än de egentligen var. De trodde sig väl kunna hålla fast vid sina skatter. De trodde att deras hus var tillräckligt säkert och att deras kassa var tillräckligt stark för att skydda deras värdefulla skatt av nåd. Det var på grund av deras omedvetna tillit till sig själv, även om det verkade för dem som att de enbart förlitade sig på Guds nåd. Som den mest rättfärdiga Herren lämnade dem åt sig själva och lät dem bli plundrade. Slut på citat. Eftersom stolthet är en korruption av vårt sätt att tänka, är det till stor nytta att utöva vård av sinnet för att kontrollera våra tankar och bli mer uppmärksamma på början av frestelser. Innan diaboliskt tvångssyndrom hinner sätta sig in i ditt sinne kan mental bön och meditation bryta tvångssyndromet och förhindra att den blir rotad och problematisk. Som den heliga Alfonso säger, meditation är den välsignade eldstaden i vilken gudomlig kärlek lyser upp. Han tillägger, Gud upplyser oss i meditation. I meditation talar Gud till oss och gör känt för oss vad vi ska undvika och vad vi ska göra. Befrielseböner är också till hjälp för att hantera diaboliskt tvångssyndrom. Diabolisk besatthet. Svårare än alla andra former av diaboliska influenser som tidigare har nämnts
är besatthet när en demon tar över antingen en del, delvis eller hela kroppen, alltså hela av en person. Vanligtvis är diabolisk besatthet endast delvis. Full besatthet är den allvarligaste formen och gör hela kroppen föremål för demonen. Fallen av diabolisk besatthet är sällsynta. Det finns många fler fall av diaboliskt ansättande, diaboliskt tvångssyndrom och diaboliskt förtryck. Men liksom de mindre formerna av diaboliskt inflytande blir besatthet allt vanligare nu. Fader Ripperger uppger att ungefär 3 av 150 fall som han utreder visar sig vara ett fall av diabolisk besatthet. Fader Grove uppskattar att ungefär 85% av människorna som kommer till honom inte behöver en exorcist. Vissa behöver fortfarande en präst, men andra skulle bara ha nytta av en rådgivare. Det finns 3 sätt som en person kan bli besatt. Det är inte alltid resultatet av en ond gärning från personens sida. En person kan bli besatt genom dödssynd, vilket är det vanligaste. Som Fader Fotia säger att människor kan bli besatta av att sluta en pakt med djävulen, delta i spiritistiska sessioner, sataniska kulter eller riter, erbjuda sitt barn till Satan, vara offer för häxkonst. Diabolisk besatthet, tillägger han, är inte smittsamt. En dörr måste öppnas. De dödssynder som leder till diabolisk besatthet är inte nödvändigtvis extrema synder, utan inkluderar stolthet och otukt, inte bara mord. Människor kan också bli besatta som ett resultat av att något allvarligt händer med personen och där den korrekta läkningen inte sker. Detta kan skicka personen i en nedåtgående spiral, fångad i en värld av negativa känslor. Slutligen kan besatthet också komma helt enkelt genom Guds vilja, vilket naturligtvis är mycket sällsyntare än andra manifestationer av det demoniska. Vissa människor som är besatta klarar av att hålla jobb och leva ett normalt liv utan att någon vet att de är besatta. Demonen kommer bara att manifestera sig då och då. För andra kan det vara så att de inte kan fungera alls och att de är oförmögna att be. De symptom på besatthet kan växla mellan besatthet och ett normalt liv. Ibland kommer besattheten att manifesteras när det provoceras av yttre händelser, som stress eller en upplevelse av det heliga, som i exorcismriten. När demonen manifesterar sig har personen ingen kontroll över vad de gör. Vissa människor mörknar i princip och har ingen aning om vad som händer. Demoner kan också undertrycka förmågorna i kroppen så mycket att det är som att personen helt enkelt bara iakttar hur demonen använder deras kropp. De besatta kan utsättas för inre angrepp från djävulen, inklusive darrande ben, huvudvärk och andra smärtor och sjukdomar. I de allvarligare fallen, personen är oförmögen att få ett stabilt liv. Varje fall är olika. Vissa kan be och gå på mässan medan andra inte kan. Att befria en person från en full besatthet är svårt eftersom personen i det här fallet har gett sin vilja över till demonen. Det första exorcisten måste göra är att fråga personen om de vill bli befriade. Hur chockerande det än kan låta, finns det några besatta människor som inte vill bli befriade. I fråga om besatthet, som Fader Ripperger beskriver det,
Demonen etablerar en misshandlande relation med de besatta. Det kan börja som ett fredligt slaveriförhållande, men när personen väl gör motstånd mot demonen blir förhållandet farligt och skadligt. Frestelsen från en demon utgår från en noggrann analys för att framgångsrikt uppnå ett önskat resultat. Deras beslut att gå in i en person när dörren är öppen är dock inte nödvändigtvis genomtänkt. Även om de har fri vilja har demoner inte dygd, vilket skulle hindra dem från att ge efter för frestelsen att äga någon, särskilt när de borde kunna se att det kommer att orsaka dem själva mycket lidande. Istället, förslavade av sina viljor som de är fixerade på ondska, är demonerna impulsiva och söker den omedelbara tillfredsställelsen från den skada de kan tillfoga. När de frestar personen och försöker ta sig in letar de efter vissa fysiologiska tecken som avslöjar att personen har gett sitt samtycke. Demonen kan inte känna till personens vilja specifikt eftersom detta inte ligger i den änglalika naturens makt. De kan avläsa kroppsreaktioner som kommer med personens tankar och som visar att personen har samtyckt. Som fader Ripperger påpekar, modern vetenskap har bekräftat att det finns kroppsliga tecken som följer med en persons tankar, som när personen ljuger. Demoner vet det och letar efter dessa för att avgöra personens tankar. Som fader Amorth säger, en demon kan inte läsa våra tankar. Han kan bara ana det genom att observera vårt beteende. Det är ingen komplicerad operation för honom. Han har en extremt fin intelligens. En demon kan bestämma hur han ska fresta oss genom att observera vad vi läser, ser, säger och vad vi upplever, och från det vänner vi väljer, till och med från våra blickar. Av allt detta kan han urskilja var han kommer att fresta oss och i vilket särskilt ögonblick, och det är det som han gör. Underkuvande. Den sista formen av diaboliskt inflytande kallas underkuvande. Som fader Ripperger säger att detta innebär att bokstavligen ingå en pakt med djävulen eller en demon och underkasta sig hans herravälde. Det är en överenskommelse med djävulen som bygger på något som djävulen har erbjudit. Konceptet med att sluta en pakt med djävulen förekommer redan på 500-talet enligt den helige Hieronymus. Att sluta en pakt med djävulen ger inte alltid det som önskas, vilket exorcister har sett. Djävulen är en lögnare, inte en välgörare. Satan kan inte riktigt ingå i ett kontrakt av detta slag, eftersom han inte kan garantera att han kommer att ge vad han har lovat. Allt som djävulen gör är vad Gud tillåter honom att göra, och han kan inte göra någonting om inte Gud tillåter det. Som sagt, ibland ger dessa pakter vad de lovar. Enligt fader Amorth, när man blir satanist är upplevelsen i början vanligtvis att alla löften kommer lätt och det verkar vara en stor och vacker affär. Snart står det dock klart att Satan har tagit dem på en tur och deras liv blir ett intensivt lidande. I livet för människor som han har hjälpt, fader Morth har sett Satan uppfylla sina löften om framgång och rikedom bara för att sedan snabbt kräva själen
av den inblandade personen, vilket leder dem in i stunder av intensivt hat mot andra som de knappt kunde motstå. Oavsett defekten i ett sådant kontrakt händer det fortfarande. Enligt Father Ripperger, dessa pakter är vanligare än folk tror, särskilt i Hollywood, där är det ett stort problem. Många av dessa är ganska allmänt kända. John Lennon till exempel rapporteras ha ingått en pakt med djävulen innan han och Beatles blev kända. Pakten omfattade en period på 20 år. Nästan 20 år till paktens dag sköts John Lennon. Denna form av djävulsk påverkan är vanligtvis svårast att bryta. Det finns många faktorer som gör dessa pakter så starka. Som Fader Fotia säger, den stora destruktiva kraften i en pakt är att personen kan tro att han är dömd oavsett vad han gör. Om personen kan nås med hopp om nåd skulle det då naturligtvis vara möjligt att övervinna kontraktet och de djävulska effekter de har medfört. Det finns dock vissa människor som väljer det onda och vill stanna kvar med det onda. Father Amorth fick en ung man hämtad till sig av den unge mannens mor och syster. Mannen rökte, svärde och använde och sålde droger. När Father Amorth började be med honom manifesterade sig demonen våldsamt och Father Amorth var tvungen att sluta. Efter att ha berättat för mannen att han var besatt uppgav mannen att han redan var medveten om det faktum och inte hade några problem med det. Father Amorth såg aldrig mannen igen. Detta val att förbli besatt kan kopplas till det ursprungliga löftet om sällskap eller kraft som demonen erbjöd. Lockelsen av makt och kamratskapet och bekräftelsen av alla negativa känslor som personen har upplevt kan leda personen att tillåta demonen att komma in mer och djupare i deras liv. Personen kan villigt ha tillåtit besattheten att ske som ett resultat av detta sätt att närma sig. Så småningom kan personen känna sig så fäst vid demonen att de inte vet vilka de är utan demonen, även om dess närvaro är skrämmande. Kompendium 3. Demoner förmedlar skickligt tankar till våra sinnen på så sätt som är nästan omöjliga att upptäcka. Ibland kommer demoner att attackera sinnet och överväldiga det med idéer och bilder för att bryta personens vilja och få personen att synda. Hela mänskligheten är föremål för vanliga frestelser och måste kämpa dagligen för att undvika synd. Extraordinära diaboliska aktiviteter är vanligtvis sällsynta men blir allt vanligare idag. För att drabbas av dessa måste vanligtvis en dörr villigt öppnas till det diaboliska, antingen av individen eller av en annan person mot individen. I dessa extraordinära manifestationer tillåts demoner attackera personens fantasi, personens sinnen, personens ägodelar och ibland personens kropp. Demoner tillåts också att iscensätta yttre händelser på ett sätt som är utformat för att tillfoga personens skada eller lidande eller förvärra personens liv. Demoner tillåts också orsaka uppenbara sjukdomar. Dessa kommer bara att vara symptom som liknar en verklig sjukdom men kommer bara att drivas bort av böner. Ödmjukhet, mental bön och meditation och att vända sig till våra skyddsänglar är sätt att skydda oss mot diabolisk besatthet. Demoner observerar och studerar oss men kan inte se våra tankar. De bygger sin attack kring våra svagheter och sår.
Vissa människor väljer att sluta pakter med djävulen. Medan djävulen är en lugnare ger han ofta fortfarande vad som har utlovats, men förstör fullständigt personens liv i processen. På ett strategiskt sätt utformat för att leda dem till fördömelse.